Visste du att Tactics grundades 1991? Visste du även att Tactics byggdes av och för Volvo och Volvohandeln? Tactics, det digitala ekosystemet, är ett skandinaviskt koncept byggt runt kundens upplevelse. Tactics stödjer hela kundupplevelsen genom omfattande integrationer. Vi kombinerar IT-kunskap med verksamhetskunskap för att skapa innovativa lösningar som genererar mätbara affärsvärden. 3 miljoner reservdelar och 1,5 miljoner arbetsordrar hanteras årligen via Tactics. Totalt hanterar Tactics cirka 40 miljarder kronor årligen. Så vad är vårt hemliga recept? Vi fokuserar på funktionalitet, användbarhet och integrationer. Genom att kombinera människor, processer och teknik gör vi det enkelt för er att fatta rätt beslut. Enkelhet är ett av våra nyckelvärden och en förutsättning för att hantera marknadens hastiga växlingar. Så vad händer i framtiden? Vi ser framför oss en värld där retail concepts, logistiklösningar, connected cars och förare är integrerade. Detta innebär effektiva molnlösningar där du kan använda any device, anywhere. Vi fortsätter därför att skapa innovativa lösningar för hela bilaffären och för att ge dig bästa möjliga kundupplevelse. För att uppnå vår vision behöver vi er input för att skapa bästa möjliga stöd för er. Tactics, ett svenskt varumärke.